God dag, fru friherrinnan. Jag är så glad att ni kunde ta emot mig. Tack själv. Jag ser fram emot vad det här samtalet kan ge. Vi vill ta del av din livshistoria och vi är glada om du kan berätta lite för vår publik. Vi tycker att du är en spännande person som sätter plattformen för Tidaholms historia. Jaha, det vet jag inte. Det är i första hand min kära make Per Alexander som gjort avtryck i bygden. Han är ju den som tagit över gården här, Tidaholms gård, efter sin mor. Ni fick en ganska stor familj och jag vet att det skedde en del dramatiska händelser som förändrade tillvaron för er. Men vi kan väl återkomma till detta om en stund? Ja, så kan vi göra. Ni kommer från Uppland. Var det gårdsarvet som gjorde att ni flyttade hit? Ja, så var det. Här fanns sådana möjligheter i och med vattenkraften i Tidan. Vi såg att det var en bra plats att låta en familj växa upp i. Och så förstås all verksamhet som kunde sättas igång. Ja, det var ju både järnbruket som startade och dessutom pappersbruket i Bälteberga. För att inte nämna alla gårdar vi hade. Runt om i bygden fanns enorma arealer som sköts av vår familj. Din make hade ju stora militära framgångar bakom sig, men med Tidaholm fick han ju byta inriktning. Var det inte ett stort steg för er? Vi har alltid haft många kunskapare runt oss som varit till gang, både bland släkt och vänner. Och driftigheten hos Per var det inget fel på. Han lade sin officerskarriär på hyllan utan några bekymmer. Du härstammar ju från den friherrliga släkten von Axelsson, men du var den sista i den släktgrenen. Hur kommer det sig? Jo, jag hade bara en bror, men stackaren dog som spädbarn. Och jag minns än hur bestört min mor var. Och med honom försvann ättlinjen. Men du och dina tre systrar var ju kvar i livet. Fyra kvinnor och i alla fall tre av er fick barn och familj. Utan manlig börd går ju släktnamn i graven. Mm, just det. Hur var ditt liv i Tidaholm, kan du berätta? Det var så mycket som hände med bruket. Per hade fullt på med att sköta affärerna. Medan jag tog hand om verksamheten på Tidaholm med tjänare, drängar och trädgård. Ja, så var det i hushållet och att fostra alla barnen så länge det var i livet. Så var det. Ni fick en stor familj? Ja, jag var stolt att vara en som förde rudbeckska släkten vidare. Men ack, det var många gånger olyckligt kring familjebildningen. 10 barn födde jag, men det är bara 4 som följer mig idag. 10 barn, men bara 4 i livet. Vad hände? Jo, vår förstfödde Ture Axel anslöt till generalmajor Armfelts styrkor i kriget mot danskarna och stupade. Han blev bara 21 år. Kriget ledde inte till någonting. Det lämnade bara sörjande fäder och mödrar efter sig. Och ett av mina barn hann knappt se dagens ljus innan han slöt ögonen för gott. Jag förstår att det måste ha varit tungt. Men det framkommer i rullorna att din make hade ytterligare avkommor utanför äktenskapet. Är det känsligt om jag frågar om det? Jag ser genom fingrarna på den där historien. Men han var ju otrogen med ett av tjänstehjonen. Dessutom under en tid då du hade det jobbigt. Du kämpade i barnsäng, var sjuklig och flera av era barn dog som små. Ja, min make var en energisk och rastlös person. Både som affärsman och privat. När vi träffades var han mycket omsvärmad. Men det var mig han valde. Och jag är stolt och glad för detta.
Vi har ett gott liv trots alla umbäranden. Och förresten har jag inte själv gått blottlös. Vad menar Frierinnan? Hade ni egna affärer? Frierinnan, jag kommer bara med te. Ja, låt oss säga så här. Mina vänner har alltid sagt att jag är vacker och tilltalande många vis. Det är väldigt snällt sagt. Men faktum är att före Per var det många friare som visade intresse. Och det fanns det som inte gav upp trots att jag var gift. Resten förblir min hemlighet. Ni umgicks mycket med andra adelsfamiljer och även med hovet och kungafamiljen, har jag förstått. Ja, konungen Gustav III och jag delade många intressen. Konst, teater, ja, all kultur. Jag är så tacksam att jag fick en bra utbildning från unga år som gjorde att jag var insatt i kulturens värden. Det uppskattade hans majestät. När ingen hörde kallade han mig sin lilla fransyska. Mm. Och var det där runt kungen som du fick utrymme för din spirituella sida? Fanns det något gehör för dina kulturella behov på hemmaplan? Min make har rykte om sig att vara en patriarkalisk godsare. Må hända var det så. Men jag klandrar honom inte för hans brist på kulturintresse. Så mycket som han har åstadkommit inom industrins utveckling. Ja, om du nu ursäktar mig så börjar jag bli lite trött. Min eftermiddagsvila får inte äventyras. Åh, då förstår jag. Men tack så mycket. Det var ett nöje att tala med fru Friherrinnan.